Nu. Vilken fantastiskt bra avslutning. Vilken avrundning. Jag skiter det också. Jag känner att det är kul som jag maskar. Hej allihopa. Och jag är bra och gå. Vi har det fint. Ja. Signera brädan ska jag. Just det. Och igår så var jag ska säga med. Och då åt fick han ju äta de här fantastiska jelly beans. Så fick han lite spysmak. Mums. Skulle du? Alltså nu känner jag ju mig så fantastiskt tråkig. Men var är asken? För vi får läsa på innehållsförteckningen. Här igen. Och grejen är, det står ju typ på franska på den här. Okej. Eller någonting. Jag vet inte. Men det här är ju en svensk någon grej också. Då är den lilla lappen. Och vi ska ha för grejen är att jag är vegan. Och då är det gelatin i. Och då är det kanske. Och då är det gris i. Alltså. Men shit, jag kommer nog inte undan. Fan. Är det inget? Jag tror inte det. Det satt ut som mig. Ja, vad jobbigt. Glukosirap, militär starkhet. Aj. Arom. Det är alltid så här arom. Kaka. Ja, nej. Vad är arom ens? Det är enligt så här jävligt luddigt. Det är så aromatkrydda. Det är inte så jävla viktigt. Aj. Skulle du? Du, kommer, du kan ju spotta ut den i vilket fall. Du måste svälja skiten. Ja, jag vet. Nu har vi ingen glas vatten för att berätta. Nej, ska jag springa och hämta snabbt? Ja. Vi kan signa brädan snäggen. Yes. Gör det. Under tiden så kan du... Alla våra vet du, gäster här brukar få signera denna fantastiska planka. Ja, det är ganska vackert. Ja, okej. Men då alla har skrivit helt roliga saker. Vad ska jag skriva? Ja, okej. Okay. Känn pressen. Ja, det är jobbigt. Okej. Okay. Har du hämtat nu? Ja. Fantastiskt. I de här snosa extra avsnitten så brukar det inte vara lika liksom... Ja, det är inte så viktigt. Det är bara... Vi måste snart klicka på en bräda till så här. Det är börjar bli väldigt tjockt här med eller hur? Namnteckningen. Så. Tackar. Super. Nu är det dags. Vilken Vad vill du ha för någonting? Nu är det inga blåa kvar. Jobbigt. Men vänta, vad är det för aj. Här är de. Okej. Okay. De som vi ska ha. Och det där är spya. Ja, det kan vara spya eller persika. Nej, ja precis. Aj. Spya eller persika. Och det där är Det är hundmat eller chokladpudding. De röda är tusenfoting eller jordgubbssylt. Och de gröna är päron eller snorkråka. Okej, okay, alltså nej, jag, nej, okej okay. Jag tar en röd. Du tar en röd, okay. Tusenfoting. Det känns, ja. Det smakar typ jord, det smakar inte mycket tusenfoting. Det smakar jord med något annat. Hur vet man liksom hur en tusenfoting smakar? Du kommer märka att det inte smakar jordgubb i alla fall. Okej, ja, okay, ja. Ah, okej, okay. Så Här har du vatten. Hjälp. Alltså jag är helt rädd nu. Det här känns jättejobbigt. Traumatisk upplevelse, okej. Okay. Den är ändå okej, okay. Det är inte spöja i alla fall. Jord. Vad är jord? Tusenfeting. Men man inte så far. Det var inte kräk. Men ja, den luktar ju vidare, alltså den luktar ju jorden bara nu. Jag fick den där och jag tyckte det var jätteäckligt. Ja, det var på. Alltså, det var inte klart, så jag. Farligt, jag tyckte ändå. Alltså det smakar bara så här unket, typ. Eller... Alltså, okej, lite äckligt. Ja, det har väldigt unkig smak liksom. Gott. Det är ingenting du skulle vilja liksom äta igen. Jag skulle inte vilja att det är så fredagsmys direkt. Men jag kände att jag du klarar det. Jag tog lite safe här. För det kändes liksom, det var inte den värsta. Det var inte kräk liksom, eller snor. Då var jag såhär nasty. En fråga som vi brukar ställa till alla våra gäster är fast det var ganska äckligt nu. Sista frågan vi brukar alltid ha är, eftersom jag heter Snosa med Simon Emil, så brukar vi fråga, hur brukar du snosa? Hur länge? Är du en snosare? Jag tycker inte om att snosa så mycket. Oj, för att, nej, för jag blir alltid mycket tröttare när jag har gjort det. Men det är ju så skönt att trycka på knappen och bara... Ja, jo, ibland, fast ja, nej. Ja, fast nej. Då måste jag sätta klockan, alltså så här, på typ, om jag måste gå upp klockan 7 så då sätter jag i så fall, om jag ska hinna snosa eller få snosa, så måste jag sätta den en kvart tidigare. Oj, snosa bara en kvart. Jag snosar typ en halvtimme. Men senaste tiden har jag börjat snosa en timme. Så det är liksom, det är för att jag går upp senare, har jag insett att jag kan ta ett senare tåg.
Men jag har inte börjat ställa klockan senare. Nej, så klockan... men det är bra ju. Ja, det är bra. Nej. Men det är skönt. Yeah. Man sover ju mer. Man somnar om typ en halvtimme och sen så bara, vaknar man till igen. Och sen bara, Fast, alltså man ska, eller ja, för problemet är att om man så här snusar vid fel tillfälle. Alltså när man vaknar och känner sig pigg, då ska man gå upp. Ja. För att då har man på något sätt så här, sovit tillräckligt eller någonting. Mm. Eller typ vaknat i sin icke-djupsömn eller något. Men det är något. Lite som på helger så känner man ju ibland att man vaknar av sig själv. Ja, och då ska kanske... man gå upp. Ja. För att sen blir det bara värre. Mm. Visdomsord. Visdomsord. Ja. Och med det så avslutar vi detta avsnitt utav Snosa Extra. Tack för att du ville komma hit. Tack. God morgon.